Stand and walk. The boys who bow, the old women who always knit and talk, you know, and then the old men who take snuff, they sneeze. Okay? Nu har jag glömt i min bastuhjärna, var det höger? Mattias, vi tar det till vänster, ja. To the left. Räver raskar. Räver raskar över iset, räver raskar över iset. Här får vi lo, här får vi lo och sjunga flickornas visa. Så här gör flickorna barn, ja vad fint. Skater, and then we have the cats, you may have guessed, the dogs and the rooster. The same melody. Nu kör vi!